Tjena allihopa och välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video så ska jag köra crossbar challenge igen. Det därför är det del ett. Gud, jag kan inte prata. I förra fotbollsvideon som också var crossbar challenge. Crossbar. Och då ska vi ju del ett, för det kommer fler delar liksom. Flera delar under liksom våren. Eller jag tror att det här är den sista crossbar challenge videon i maj. Men i sommar kommer det komma upp kanske 5 max 10 delar liksom crossbar challenge, vilket är nice. Det kommer bli lite olika, men ibland så kommer det vara med en vanlig boll som jag hade i förra videon. Men ibland så har jag lite andra bollar. Ja, och sånt. Vilket är nice. Och nu har jag t-shirt och shorts på mig som jag kanske ser. Och skorna har jag, ja. Så att det är för att det är hyfsat varmt just nu ute. Idag är det typ 13 grader och ja, lite sol och lite moln och så. Så det är varmare i luften än igår när jag vloggade med Malte. Då var det ja, kanske 6 grader och regn liksom. Det var inte alls skönt och idag är det skitvarmt liksom. Så att sommaren börjar komma, vilket är jävligt nice. Så att jag tycker kör igång videon direkt. Jag hörde något konstigt ljud. Det var därför jag reagerade så konstigt där. Men jag hoppas ni tyckte vloggen var rolig igår, vilket jag själv tyckte att den var att spela in faktiskt. Prova att återfanta. Vi trodde att det var jag trodde det var persika och Malte trodde det var päron. Päron eller persika, ja typ båda. Men det här kanske blir den sista videon i maj innan sommaren. Jag har sommarlov om prick en månad idag. 10 juni har jag sommarlov och nu är det 10 maj. Så att, ja, mitt hår är jättegåsigt. Men så att det här kan, typ, det är typ nästa sista videon. Men ni får räkna med att det är sista videon i maj innan sommaren kommer. För att ja, jag har lagt upp väldigt mycket videos nu. På en vecka liksom. 2 i fredags, en i torsdags tror jag. Två i fredags, en igår och en idag. Så att ja, det blir ganska många videos nu. Och plus någon flygplansvideo som säkert kommer att komma upp någon gång i veckan eller nästa vecka. Så att, ja, det här blir sista liksom vloggvideon där ni ser mig innan sommaren. Så att det är för att jag vill spara lite videos i sommaren och ja, lite fotbollsvideos. Så. Men jag tycker vi kör igång direkt. Jag kommer köra med en stor boll idag, en sån här träningsboll. Vilket är lite roligare och kör lite varieringar. Men det stormar typ ut så att ni kommer att höra lite blåstjud. Men jag funderar på om jag börjar med att köra först 1-1. Sen kör jag till 2 om det går fort liksom. Men nu har det ett 3 minuters intro här så att nu kör vi. Jag kommer filma mig själv så att jag inte filmar hela huset liksom. Inte filma min finne kanske, inte jättesmart. Nu går du ut här genom dörren. Ställer den så. Skulle du kunna ta den här och ställa mobilen mot. Här kan jag stå typ. Jag vill också säga så här, om videon pausas, då är det för att mitt lagningsutrymme har tagit slut, så att ni vet. Men jag tror inte den kommer stängas av, för att jag har rensat lite, så att, ja, vi kör igång. Hämtar. Jag måste ställa på mål efter. Jag vet inte, annorlunda crossbar challenge än vanligt, men det är kul att variera lite. Vinden kan ju styra lite nu, så att då kan det bli att vinden tar tag i bollen. Samma jävla stopp igen. Jag vill bara säga såhär, om jag låter lite trött eller någonting, det är för att jag har gått till skolan idag. Och ja, man gör ju det nu. Jag har inte lov på helgen.
studsar den upp i ribban, då räknas det inte. Det måste liksom vara ett direkt skott. Ja, vad dåligt. Hoppas man inte ser upp och ner. Det skulle ju vara lite sorgligt. Men det är man bra. Kan du stå bakom mig, tänker jag. Men bara, tack för responsen på förra videon. Jag fick väldigt mycket views. Det var liksom en bit som möjligt, vilket är nice. Fan. Framför huset. Yes! Okej. Okay. Ska jag köra först en till tre eller? Okej, okay, vet du det? Ändrade planer. Jag kör först en till tre istället för på ett. Så det blir lite roligare video. Kör. Kör vi igång. Jag står framför er igen. Det var bra. Men nu gick det inte så bra. Aj! Ett stolp! Förra sommaren när jag var så oj! Då fuskade jag typ lite för att jag körde så här. Jag var inte alls bra på fotboll då egentligen typ. Så att jag träffade aldrig ribban. Eller jag körde liksom någon challenge. Då träffade jag aldrig ribban till exempel. Eller jag satte aldrig den där jag skulle sätta den liksom. Som var utmaningen va. Men då fuskade jag och så stod jag alldeles för nära. Och så sa jag att jag satte den. Så att, men i år tänker jag inte fuska på samma sätt som oj, nu väl. Telefonen igen. Det stod så som en hing. Eller det stod liksom. Ja. Jag har inget stativ. Yes! Yes! Okej. Vinden. Det är inte kul. Vinden seglar ner i bollen. Förlåt om ni hör mig dåligt för att det stormar som jag sa innan intro. Men okej, okay, 2 av 3. Sätt den. Jag måste sätta den en gång till. Jag har klart av challenge. Nej, där. Jag har också ett mål den här sommaren, det är att sätta alla
Det vill säga klara av alla challenges. Och det kommer bli fler videos som fler videos än förra året. Det är för att förra tyckte jag inte var kul att ladda upp videos bara liksom, på samma sätt som jag tycker i år. Då sa jag att jag skulle lägga upp en video i veckan, minst en. Och det blev ju så i början, sen tog det slut ganska fort och då blev det 2 veckors uppehåll. Men jag ska försöka, jag vill verkligen försöka att hålla en video i veckan minst. Så jag tror faktiskt att det kommer bli det. Det är nice. Det är ändå 13 grader sol, som jag sa innan, halvklart, så att det är skönt liksom. Fan. Och min favoritcontent att lägga ut till er, det är vloggar och fotbollsvideos. Det är min favoritcontent att lägga ut till er. Och ja, challenges. Men det som jag lagt ut. Och kan Bayern så där. Bayern är liksom det bästa. En av de bästa sakerna som finns. Nej! Jag trodde att vi skulle segla ner i ribban. Det gjorde det inte. Nej. Hur lång kan den här videon vara? Ganska länge. Jag får se. Ja, 12 minuter, okej. 12 minuter. Ska vi klara inom en minut? Ja, det klarade jag ganska bra. Vad ska vi vara också? Var det kryssribban eller inte? Det var väl kryssribban. Vi kör! Vi ser att det var kryssribban så att det inte blir någon fusk här. Jag såg inte själv, men jag kommer se på reprisen sen. Eller när jag laddade upp den. Jag tror att det var ribban, men... Varför säker? Ja. Varför att det inte ska vara någon fusk här eller någonting. Så kör jag så att vi ska träffa ribban. För det är den här videon går upp. Det kommer säkert komma någon video där jag bara får träffa stolpen och kryss. Och någon video där jag bara får träffa kryssribban. Det kommer att bli annat content. Det där räknas inte, jag ser så ut. Kan jag stå framför er igen? Yes! Satt där. Det kanske inte såg ut som det, men... kan jag ta er och göra tack för att ni kollade på den här videon, glöm inte att prenumerera och tumma upp, hoppas ni gillar den här content, fin bakgrund också, ja, jag bor på Mocker, så. Men tack för att ni kollat, glöm inte att följa mig på Instagram, det heter nol_bajan och på TikTok nol_bajan 2010. Tack för att ni kollat, glöm inte att prenumerera och allt det där som jag sagt innan. Tack för att ni kollat, hejdå.